En sån jävlarans fel. Men det här, det här ska han få för. Var det något eller? Om det var något, ja. Jag ska vrida nacken med Petter. Nej, så du. Han lurar mig. Åh. Men det här ska han få betala för. Vad vill föriren Petter? Vad jag vill Petter? Ja. Han lurar mig. Ja, han sa att fänniken kom där ute på vägen. Ja, bara för han skulle få bli av med mig och bli ensam med Emma. Det var en lurig jävel. Det var det, va? Men vänta ut, jag får tag på honom. Då ska inte han luras mer. Då ska jag göra slarvsylt av han. Ja, den blir la kupongfri. Men kan inte föriren vänta med dig och slå honom till Peter har varit här och hämtat och betalat skatträskor? Jo, det kan jag göra. Annars får jag inga pengar för dem. Vänta, står och lurar med mig, gubb. Den passar där noga, din lille gubbstrutt. Den kommer ju Peter på vägen, hör jag. Ja, tack så då. Nu ska han få. Ja, han lider inte av något överflöd på intelligens, den. Tänkte lura jag honom, gör mig. Du. Goddag, herr Larsson. Tack för hjälpen igår. Ja, just det. Jag har med flygaren, ja. Ja, jag stack en i mellangärdet med skut. Ja, jag gjorde ont, tror jag. Det gjorde det säkert. Ja. Säg, Larsson, har han sett herr Kristersson idag? Ja. Eller nej. Eller vilket är bäst? Ja, det skulle ju vara ganska bra med sanningen. Jo, han gick bakom ladan. Där bakom. Då kan jag söka honom där. Och för i Malmberg, har han varit här nyligen? Ja, han har varit här precis nyss. Och han kommer nog snart tillbaka, är jag rädd. Meddela honom var jag befinner mig och be honom att söka upp mig omedelbart. Det var ett jädra rännande du var här idag. Jag hinner aldrig få Peter satt hafler färdig på detta viset. Har jag då vill upp? Näckliga lilla skomakare dig försökte lura mig. Men nu ska du få en halvsugning som du sen ska glömma, gubbe. Men då känner vilken barn och frågar till föreningen. Han är bakom ladan, omedelbart och chaos. Nej. Jo. Nej. Det är säkert du kan lura mig en gång och två gånger, men det tre ser du, gubbe. Nu ska vi bada i gödselstaden. Nej, men det är säkert. Ja, det ska vi göra. Nej. Är du så vänner? Släpp din... Släpp! Vad står på här? Ja, det är föriren här. Han lider av dåliga nerver i överkroppen. Han fräser som en smärklick i stekpanna. Och nu föriren? Jag har alltid haft stort förtroende för föriren. Lagat att han får behålla det i fortsättningen också. Vi ska inte ställa till med bråk med civilbefolkningen. Är det uppfattat? Av Henrik. Utmärkt. Om en halvtimme så anländer kompaniet med cykel och... Furiren tar emot och anvisar lämplig tältplats i dungen. Är det uppfattat? Av Henrik. Utgå. Av Henrik. Utgå. Av Henrik. Ja, så det ska bli militärförläggning här i alla fall. Har Nils-Erik verkligen gett med sig? Ja, jag har inte talat med herr Kristersson idag, men ja, han måste ju helt enkelt ge med sig. Ja, det kan man veta, han måste. Men det hade ju onekligen varit trevligare ifall vi kunde komma överens på ett mer civiliserat sätt, så att säga. Ja, det hade det ju varit. Vad är det med kinderna, Larsson? Nej, jag vet inte. Det känns så besönderligt. Jag har känt det hela dagen. Är det kanske tandvärk? Nej, de är nya. Nej, det känns lite uppblåst, kan man säga.
Ja, ja. Då så. Adjö, herr Larsson. Det var så sant, jag glömde en sak. Lediga. Jo, det var gott. Jag lediga, det är ni med för det är paus.